Vi trämde nu igår kom beskedet att de tre avhopparna från Svenska Akademin, Sara Danius, Kjell Esmark och Peter Englund, återvänder till Svenska Akademin trots ett tidigare krav på att man inte skulle återvända så länge Horace Engdahl sitter kvar. Ja, man kan se det här återtåget på två sätt. Va? Antingen att det är ett moloket gäng som går tillbaka med svansen mellan benen. De fick inte igenom sitt krav där på att Horace skulle gå. Eller så är de hjältar som ser till att akademin kan välja in nya. De måste ju vara tillräckligt många för att få välja in nya medlemmar. Och därmed kan akademin fortleva. Björn Wiman, kulturchef på DN. Välkommen. Vilken av de två spåren väljer du i din kommentar? Ja, risken är i alla fall att den här hjälteglorian som åtminstone en av dem har haft, Sara Danius, att den halkar på sne och till och med förvandlas till ett slags skamstrut. Jag säga. Men tar de sitt ansvar av Björn och ser till att det här dödläget bryts? Jo, så kan man säga. Men risken är ju att, att det blir en akut räddningsoperation som egentligen bara täcker över de mer djupgående problemen som finns i Svenska Akademin. Jag vet inte om ni hörde Sara Danius sommarprogram här för bara två veckor sedan. Utmärkt sommarprogram. Ja, absolut. Och hon ägnade ju stora delar av det åt att demaskera de korrupta och delvis sjuka strukturerna som hon menade fanns i Svenska Akademin. Där ledamöterna kunde inte stava till jäv och till vänskapskorruption och det fanns en rå unken machokultur och man belönade sina familjemedlemmar med jobb och så vidare. Varför det nu bara två veckor efter det här programmet skulle framstå som väldigt angeläget att rädda och hjälpa den här institutionen och täcka över de här problemen, det framstår som något gåtfullt, får man säga. Men vad är svaret på det? Ja, det vet jag inte. Nej, vad tror Utan alternativ, det finns ju två alternativ. Antingen så har man så att säga ett S i rockärmen här, eller kappärmen är det väl snarare i det här fallet då, och tänker sig att man kan utöva starkt inflytande på vilka nya ledamöter som kan väljas in. Mm. Eller så är det bara så att man saknat glansen och det som det innebär att sitta i akademin. Och, men man måste väl ha ett S i rockarmen, annars kan man ju inte bete sig. Man kan aldrig hota och säga så här, nu går vi och vi kommer bara tillbaks om Horace går, och han sitter kvar och så kommer man dit i alla fall. Gick ju all in där. Ja, men det går inte med bibehållen värdighet. Nej, det säger det sunda förnuftet. Ja. Men det som historierna kring Svenska Akademin under våren har visat är att sunda förnuftet är det som är mest frånvarande i den här historien. Så att det går att göra det mesta. Och nu sitter vi i tv-studio här och det här påminner ju väldigt mycket om utvecklingen i de här tv-serierna som alla ser nu på Netflix och så vidare. Det här är säsongsöppningen av säsong 3. Och vi vet inte hur det slutar än. Björn, tror du att man kommer vinna Nobelstiftelsens förtroende igen? Jag tror att bakom det här finns en sån tyst överenskommelse. En av de här återvändarna nu, Kjell Estmark, har ju goda kontakter med Nobelstiftelsen och med hovet också. Så jag tror att det här är ett försök för Svenska Akademin nu att vända blad och gå vidare på samma sätt som Kungahuset gjorde för 7-8 år sedan i samband med skandalen kring kaffeflickorna. Mm. Men jag tror bara att ska man vända blad här nu, då får man blöta väldigt tjockt på tummen, va, om man ska låta det här försvinna. Det här kommer inte försvinna. Förtroendet för Svenska Akademin är så skadat med en bred allmänhet att en sån här överlappningsmanöver som det här, man kanske kan se det här som, den kommer inte tyvärr att vara tillräcklig. Vad skulle krävas då? S i rockarmen. Ja. I form av några nya fräscha namn. Ja, man kommer ju kunna göra nu inval. Det kommer man kunna göra. Det får man ju se vilka det blir. Men jag tror att det som skulle krävas är egentligen det som Sara Danius återigen själv sa i våras. Avgå alla och återuppbilda institutionen på nytt. Mm. Det är väldigt intressant att se vilka som accepterar en stol. Ja. Vem vill ens bli invald i den här misären? Så skrev Kerstin Ekman, författaren i våras, som ju själv då har avgått ur Svenska Akademin på riktigt. Ja, på riktigt, ja. Och allt det här inför en världspublik. När man trodde att roliga var slut så kom det ett varv till. Ja. Tack Björn. Jag tycker vi fortsätter med panelen.